smörja maskinen med fettspruta för hand. Inte en favoritsyssla. Här är min batteridrivna fettspruta. Men batteriet har ju gett upp, tyvärr. Och det är definitivt värt att fixa, för det här tar tid att smörja och det är ganska tråkigt med en handpumpad spruta. Så vi testar och lagar den här. Det här batteriet är till fettsprutan. Det börjar bli ganska trött. Ska man smörja grävmaskinen så är det precis så att det här räcker till att smörja alla lederna på grävmaskinen. Det är knappt så att det räcker. Så det är dags att göra någonting åt det. Och min första tanke, det var att skruva isär det och beställa nya nickelmetallhybridceller och sätta i det. Men det är ganska många celler i en sånt här och det är pilligt och löda. Och jag tänkte att jag skulle försöka ta en genväg. Vi får se om det går. Planen nu det är att använda Lidls limpistol som jag köpte på extrapris för 300 kronor. Och då får man med allt man behöver, hoppas jag. Batteri. Och det här är 20 volt. Det ska vara 18 volt, men jag tänker att 2 volt extra, det fettar bara på lite bättre. Så det spelar nog ingen roll. Så batteri och laddare har jag här. Men framförallt så har jag den här skon också. Så jag tänker att vi sågar av den här någonstans. Och försöker få det här batteriet att passa på fettsprutan. Så, ja, vi får se om det kan fungera. Som undrar hur en värmepistol såg ut inuti så var det så här. Och nu är den i lite fler delar. Så, fullt med smältlim. Funktion före skönhet, definitivt. Men jag tror det här kommer funka väldigt bra. Vi testar. Nu testar vi. Se om vi kan smörja den här maskinen. Så, helt perfekt. Nu är den här lagad för 10 år framåt i alla fall. Inga problem. Thank you.